Varsågod, smaka matkul. Tack. Ursäkta! Ursäkta! Lyft lite på fötterna så går det lättare för mig. Bussigt, hörru. Har ni ätit upp? Ja, vi sitter och dricker lite kaffe bara. Ja, det kan ni dricka upp utanför. Men jag vill sitta och dricka. Nej, kom igen, rotera. Det är fler som vill sitta här. Kom igen nu. Ja, det är varmt. Det ska vara varmt. Iväg nu. Ursäkta. Vad fan gör du? Ja, men jag kan inte hjälpa att du sitter i vägen. Jag försöker bara hålla lite rent och snyggt därför att du som kund ska trivas här hos oss på McDonalds. McDonalds, McDonalds. Vi skyndar på lite där, va? Det är fler som vill sitta och äta. Ursäkta. Då snabbar du lite också. Har du svårt att äta? Va? Har du svårt att äta? Nej. Hur så? Du dräller ju här. Du spiller ju på bordet. Det är överallt. Har du svårt eller? Nej, det har jag inte. Men vad fan, kan du inte låta mig få äta i fred? Kan jag få äta min hamburgare ensam, tack? Du vet att det är någon som kommer få torka upp efter ditt drällande sen när du är färdig. Nej, men det var de själv, vad fan torkar då? Jag har ändå ingen matlust. Nej, det förstår jag, så grisigt som det är här. Jaha, bussigt hörru. Nu har du gjort det riktigt svårt för mig. Nu är du nöjd, va? Vadå? Den här ketchupfläcken som inte går bort. Bussigt. Ja, men det är inte jag. Jag kom ju precis. Jaha, skyll ifrån dig. Gör det. Ynkligt tycker jag. Ja, men det här är ju inte ens ketchup. Det är ju stearin. Det där är ketchup. Det är stearin. Kom inte här och mästra med mig som jobbar här. Jag ser ketchup när jag ser ketchup. Ja, okej. Det spelar ingen roll vad det är. Kan du inte låta mig få sitta i fred? Du kan väl ta fläcken sen? Den stör inte mig. Nej, nej. Den stör inte dig. Men den stör mig, säger du. Jag jobbar här. Jag får ju se de här fläckarna ta mig fan varenda dag. Fläcken ska bort. Där ja. Nu är fläcken borta. Skam den som ger sig, vet du. Nu är jag nöjd. Och endast en 100% nöjd medarbetare kan ge en 100% nöjd gäst. Smaklig måltid.
Nu ska du få mat, sir. Ja. Åh, fy fan, nu. Det är en ledig kassa här nere. Hallå? Hej och välkommen till McDonald's. Ja, tjena, tjena. Vill du beställa? Ja, visst. Ska du beställa i år, eller? Ja, visst. En kupemeny med ost och cola till det. Vad sa du? En kupemeny med ost och cola till det. Det har vi inte. Va? Det finns ingenting som heter QP. Det heter quarter pounder. Men vad fan? Ja, men det kallas ju för QP. Ja, säger du, ja. Ja. Ja, vad heter du då? Valle. Vad då? Och efternamn? Cederström. Ja. Och då kallas du för WC då, eller? Ja, men lägg av. Jag har lite brådis här. Lägg av nu. Uh-huh. Okej, vi tar från början. Jag vill ha en quarter pounder-meny med ost och cola till det, om det går bra. Den är slut. Va? Ja. Ja, vi har inga fler QP. Ja, men nu sa du ju själv kupe, för fan, hur ska du ha det? Ja, men det är för att jag är McDonald's-anställd. Då räknas det som fuck-tern. Fuck-tern? Fuck you, jävla idiot! Är kupen slut, alltså? Ja. Jaha, har du någon McFeast kvar då, kanske? Ja. Då tar jag en McFeast då, tack. Med extra mycket majonnäs, tack. Så ska det låta. Ja, då får man saker och ting gjort, förstår du. Här kommer jag med McFeasten. Bra. Vad säger man? Va? Vad säger man? Tack. Varsågod. Vad i helvete är det här för någonting? Extra mycket majonnäs som det tjatas så mycket om. Det här är Mårten. Mårten har arbetat på McDonald's i snart 2 år. Han kommer till jobbet precis som sina arbetskamrater och han ser ut som de flesta på hans restaurang. Men ändå är det något som inte stämmer med Mårten. Han är en outsider. Det vill säga en som håller sig utanför. Och varför då? Jo, för att några gånger om året drar Mårtens restaurang igång olika kampanjer. Det tycker alla är jättekul. Alla utom Mårten. Jag tycker att kampanjer är dåliga och tråkiga. Jaha, varför då? För att det blir annorlunda och stökigt. Jag gillar inte förändringar. Nej, men tror du inte att gästerna tycker om när det händer något nytt på restaurangerna? Men det bryr väl inte jag mig om. Jag kan ju inte arbeta när det hänger massa krimskrams i vägen. Varför Mårten känner så här är det ingen som vet. Men man tror att det kan bero på hans osäkerhet inför nya saker.
En anledning till Mårtens motvilja till kampanjerna kan vara att han inte ser de positiva effekterna av dem. Men Mårten, trots att du inte tycker om det så pågår det ju ändå kampanjer. Hur klarar du av att arbeta här då? Ja, det är svårt. Men jag förstör så mycket jag kan. Ja, hej. Eller mackemeny, tack. Nej, det får du inte. Jo, tack. Jo, det jag vill ha även. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Men Mårten är inte ensam om att vara kampanjhatare. Nej. Det lär finnas en till inom McDonald's. Tillsammans ska de båda ha bildat en pakt mot kampanjer. Vi har försökt få reda på vem den här personen är. Men utan resultat. Ingen verkar vilja kännas vid honom. Så om ni har någon information som kan leda till att mannen grips, spåras och stoppas. Tveka inte. Ta kontakt med Smask. Och kom ihåg, du får vara anonym. Välkommen till McDonald's. Tackar. Vad vill du ha då? Jo, jag undrar så här. Är det samma leksak i Happy Mealet den här månaden som det var förra månaden? Jag ser att det är samma på bilden, men jag tänkte att det borde ha bytts ut nu. Lika bra att man frågar i alla fall. Varför undrar du det? Jo, för det är så här att förra veckan så var jag inne på McDonald's och köpte ett Happy Meal. Och sen när jag öppnade boxen, förväntansfullt, då var det fel leksak i. Det var inte samma som på bilden och då blev man ju lite besviken. För den gamla leksaken som låg där i, den hade ju redan jag. Aha. Ja. Hur gammal är du då? 32. Men vad är det med det här att göra? Ja, men då blir det inget. Det förstår du väl själv. Man får bara vara max 12 år för att få ett Happy Meal-produkt. Regler är till för att följas. Ja, det måste man göra. Hur skulle annars världen se ut om man inte följde alla regler? Nej, för fan, det är klokt. Jobbar du här? Ja. Var är du? Jag har aldrig slagit någon i hela mitt liv. Men om du inte talar om för mig nu ifall det är samma leksak i Happy Mealet den här månaden som förra månaden, då ska du fan få smaka på Jürgen, ser du! Jag känner en som heter Jürgen. Och han skulle inte bli glad om han visste att du gjorde narr av hans namn. Vänta ett tag. Känner du Jürgen? Ja. Men då måste det vara du som är Öjvind. Ja, det är jag. Okej, grabbar. Det är han. Vi går in. Ta honom. Nej, vänta. Jag trivs ju här. Jag vill inte härifrån.
Halloj, kära vänner, och hjärtans välkomna till Smile-skolan. En kul grej hände mig på vägen hit. Jag hade just klivit ut från min port då en galning kom rusande mot mig. Han stannade och frågade om jag ville köpa ett flygplan. Ett flygplan? Varför då? Svarade jag. Jo, för att det är billigt just idag. Jaså, sa jag. Är det ett reaplan? Ja, det var kul. Som ni kanske märkte så skrattade jag åt min egen vits. Och vad är det för vits med det? Jag är inte klok. Kära vänner, det där var prov på när man skrattar riktigt, riktigt mycket. Men det vi ska prata om idag är när man skrattar lite, det vill säga ler. Visste du att le förhöjer din popularitet med 65%? Det krävs inte särskilt mycket av en person för att se glad ut. Det skiljer faktiskt bara 2 centimeter mellan att se sur ut och att le. Det finns olika typer av leende, olika grader. Och det första vi börjar med är nybörjarsmilet. Om man har sett sur ut hela livet så kan det vara bra att börja med det så att inte käken hoppar ur led. Sen går man stegvis över till the medium smile. Ett vardagsleende som inte gör någon upprörd men som heller inte får någon att jubla av glädje. När man behärskar the medium smile så bör man ge sig på smile-kontakt av 3:e graden. Ett leende som kan tyckas omöjligt för den oinvigde. Men jag lovar att om ni behärskar detta smil kommer varje måltid att bli ett happy meal. Oh! Det enda som gäller är att gå hem och öva framför spegeln. Hjälp gärna till att dra ut munnen med fingrarna. Dra och slit tills det gör ont. Det är för oss. Jag säger bara, vill man ha ett krig för att lida tid av här? Kom in! Hej! Hej! Ja, vi ska ha sån här medarbetarsamtal idag, du och jag. Idag. Idag? Ja. Jaha. Jaha, ja, okej. Okay. Hallå Per! Hej. Hur är läget? Anders. Ja? Jag heter Anders. Ja, klart. Det är jättebra. Mår du bra? Ja. Okej, okay. Allt på banan? Ja. Ja. Det är ju dig jag vill låta. Ja. Mm. Det är det det gäller här idag. Ja. Okej, okay, det är du som ska snacka. Okej. Okay. Ja, det är dina villkor. Shoot. Okej. Okay. Okej. Okay. Jo. Hur mår du? Ja, bra. Kanon. Kanon. Ja, jättebra. Trivs du? Ja, visst. Mm. Super. Super. Det är väl, jag skulle... Alltså det viktiga tror jag är att om det här ska funka är att du är trygg. Mm. Okej? Okay? Mm. Alltså jag vill att du ser mig som din farsa eller, ja, eller morsa, brorsa eller kusin. Alltså för mig spelar det absolut ingen roll, jag bryr mig inte. Utan det är dig det gäller. Det viktiga är att du känner dig trygg. Okej? Okay? Okay. När vi snackar, lyssnar jag. Okej? Okay? Okej. Okay. Kom igen! Ja. Oj. som sagt. Du är inte nöjd. Du är inte nöjd här. Stämmer det, Mats? Anders. Om jag säger så här. Wanga guvn. Förstår du vad jag säger då? Nej. Nej, men det är inte så konstigt. Jag bara skojar. Ja. Jag bara skojar. Här är du. Ja. Fattar du? Du och jag. Jag vill bryta upp muren. Mm. Det ska bli du och jag nu. Va? Känner du det här förlösande skrattet? Ja. Känns det inte lättare att snacka nu? Jo. Ja.
Kom igen nu. Ja, kom igen nu. Okej, okay. Okay. Kom igen. Dina mål, dina drömmar, dina visioner, det är de jag vill åt. Yes. Okej, okay. Du är en del av helheten. Give it to me. Jo, som sagt, den här drömmen som jag hade då. Jag kände, jag vill jag bara säga, när du säger allt det här, ta god tid på dig. Stressa inte. Nej. Nej. Ja. Ibland när jag är själv, när jag inte är med andra då, utan själv, då brukar jag ha en dröm. Kalle, jag, Kalle, jättekort bara, jag har några andra samtal som väntar också. Kan du dra det lite snabbare? Anders. Ja. Jag heter Anders. Du är med. Kom igen, va? Nu snackar vi på samma plan, halva. Okej, okay, ska vi lira ihop nu? Okej. Okay. Okej? Okay? Nu vill jag veta, vad vill du? Säga upp mig. Jag ska sluta här. Va? Schysst. Jätteschysst av dig, alltså. Va? Det där kunde du väl ha kläckt ur lite tidigare. Vet du vad den smällen satt, Benke? Här. Här. Och vad ska du göra då som är så himla mycket roligare än att jobba för mig? Ja, jag ska öppna en egen restaurang. Tack ska jag ha. Ja, jag står här i en helt vanlig ishall och anledningen till det är att vi ska få träffa Sveriges enda utövare av precisionsballett. Hon är relativt okänd för den stora massan, men nu får vi alltså chansen att träffa henne. Eivor Kylskåpet Torstensson. Hej Eivor. Kylen gärna. Ja, kylen. Vad är precisionsballett för något? Ja, det är som vanlig ballett då. Fast mera precision liksom. Okej. Okay. Är det en komplicerad sport? Nej, det är ballett som en plätt om man säger. Folk älskar ju att krångla till allting då. Men inte jag. Jag brukar säga, antingen är det ballett eller så är det bara svårt. Det beror ju på hur man är som människa då. Men jag tror stenhårt på mig själv. Jag vet ingen i det här landet som har mer precision i sin ballett än vad jag har då. Men så är det ju också Sveriges enda utövare. Exakt. Det är det som gör den här sporten så himla festlig. Man är störst liksom. Hur har du laddat upp inför OS? Ja, jag har ju legat och kollat en del på TV. Så har jag ju käkat rätt mycket. Det enda som jag personligen har lite problem med då, det är ju årets ballettstycke, Svansjön. För som jag ser det, så har ju hela Svansjön frusit is. Och det blir ju nöt att knäcka. Så jag vet inte fan hur det här ska gå. Det var ord och tankar från Eivor Kylskåpet Torstensson. Vi önskar henne lycka till och tillbaka till studion.
terms. Hej, välkommen till McDonald's. Vad är det? Vad får det lov att vara? Hej och välkommen till McDonald's. Vad får det lov att vara? Hm? Coca-Cola, stor. På fritt är det? Ja. På fritt är det? Ja, så här är det. Var har du varit? Jag behöver dig på en gång. Det är första ruschen i DT på en gång. Kom igen nu. Ja, jag stod här och... Stresspupp. Hallå? Hallå! Hej och välkommen till McDonald's. Jag får en lov att vara. Ja, bra. Ska vi se, 10 cheeseburgare. 2 ska vara utan gurka och 1 med utan ketchup. Och sen ska 4 Big Mac och Company. Det ska 2 plusmenyer där. Och sen extra stor cola då på den som är kvar av menyn. Så ska jag ha 3 vanliga donuts, 3 chokladdonuts. Och 4 apple pie slänger med också, av allt. Det var värst. Ska du äta alltihop själv? Ja visst. Det är min McDonalds favorit, förstår du. Okej, okay. Då ska vi se. En fiskfilé och en bananmilkshake. Va? Ja, det är min McDonalds favorit. Hörru du! Jag är inte på humör för något jävla trams! Fattar du det? Ja, det blir 456,50. Tack, det går bra att köra fram till kassan. Jag ber om ursäkt, va? Det var inte meningen att bli så förbannad på det där borta, men det är ingen fara, så jag är lite stressad bara, så vi glömmer det här och så rappar vi på lite nu, okej? Okej. Jag blev ändå aldrig riktigt rädd. Vad bra. Ja, då ska vi se. 456,50, tack. Ja, så här har vi 4. Ja, och 56,50, tack. Ja, jag vet. Mm. Nej, men, vad fan är den 50-hundringen någonstans? Det är sant. Ursäkta. Ja, jag ser den. Jag har den. Gör du? Jag har den. Den 50-hundralappen. Ja. Här kommer jag med växel. Då ska vi se. 1 krona. Tänk att få stå här och småprata med en hantverkare. Det är inte varje dag 5 kronor. Vad gör en hantverkare egentligen? Men du vet växa någon gång då. Gärna i år, torsk gärna. Ja. En sak är jättetydlig. Det är i alla fall att man blir negativ och impopulär och stressad som hantverkare. Här har du dina växelpengar som du tjatar så mycket om. Maten finns i nästa lucka. Vi ses snart igen. Ja, det är jag igen. Ja, det är lite kort om folk, förstår du? Så jag springer mellan luckan och här hela tiden. Och vi fram och tillbaka. Det är första beställningen. Det var 10 cheeseburgare. Jag hittade. Ja, och det här är glassen. Det är bäst jag ställer in den själv, för de kan välta. Ge mig den. Ja, nu är det så att de andra 8 påsarna dröjer ett tag, för att ja, det har tagit lite... Det skiter jag i. Nej, men... Jag orkar inte vänta. Nej, men... Klarar det inte mer. Nej, men jag sitter fast. Fattar du? Nej, men hallå. Fattar du vad jag gör? Smaklig måltid!
Tjena! Tjena, Jonas! Ja, visst! Hej! Det var länge sedan. Ja! Vad roligt. Ja, verkligen. Hur är det? Det är skitbra. Det var ju verkligen jättelänge sedan. Ja, det var det. Tjena. Ja. Vad... vad gör du annars? Jag menar, for living, liksom. Jag jobbar. Okej. Okay. Mm. Med vad då? Det är olika. Fast ändå samma. Det låter ju skitspännande. Mm. Verkligen olika fast ändå samma. Vad är det för någonting? Det är jättepinsamt. Jag har inte jobbat där så länge så jag har glömt namnet. men det är jag monterar saker och säljer dem. Just det, jag för en dialog. Ja, du säljer alltså? Ja, det skulle man kunna säga. Aha. Vad säljer du för någonting då? Ja, det är liksom... det är en grund, va? Ja. Och på den bygger jag på med massa olika grejer. Och sen så sprutar jag ner allt det här och sen är det klart. Ja, du bygger hus alltså. Vad kul. Ja, inte riktigt. Mer som att bygga magar. Va? Vad gör du själv? Jag jobbar också. Okej, ja. Ja. Men vad gör du? Arbetsuppgifter. Var då? Ja, på ett arbete. Ha. Jobbar mycket med människor. Det gör jag. Med människor? Men det låter ju spännande. Mm. Vad kul. Berätta, Jonas. Det är mycket... Det handlar om att tillfredsställa olika behov. Det är mycket med människor som kommer och går. Och de, vissa har större behov än andra. Och då får man fylla det. Och man träffar mycket människor i mitt jobb. Jag ser på min klocka att den är jättemycket. Jag ber verkligen om ursäkt. Jag tänkte att jag tar en dusch till. Gör det. Jag blev inte riktigt. Nej, visst. Jag tänkte gå på muggen rätt länge också. Ah, okej. Okay. Jag är kvar lite. Men jättekul att ses. Ja, det var verkligen. Ja. Ha det så bra. Du med. Ja. Ja. Lycka till med ja, och dit med. Ja. Ja. Hej. Hej! Smaklig måltid. Ha en bra dag. Tack. Detsamma. Jag säger varmt välkommen till serviceminister Leif Sork. Välkommen hit, Leif. Tack så mycket, tack så mycket. Hopps. Du är känd för att du kan kombinera snabb och effektiv service men ändå vara snäll och glad och trevlig. Ja, det stämmer. Jag tar tillvara på varenda minut. Ingen onödig tid för spillas på onödiga saker. Det gäller att selektera men ändå vara trevlig och göra allt mitt leende på läpparna. Oh. Ja, det förstår jag. Det är väldigt bra och trevlig approach du har. Man känner det äkta. Det gläder mig att du har gjort en upptäckning. Jag tackar dig för den fina komplimangen som du uttryckte. Så spontant och härligt av dig själv. Jag har utvecklat ett eget talsätt. Jag har helt enkelt tagit bort punkterna mellan varje mening och säger meningen cirka 30% snabbare än den vanliga lilla människan gör. Det spar mig oerhört mycket tid på det långa loppet. Det tror jag det. Det tror du det. Det tror jag mer. Det tror jag något de flesta tror om man får tro statistiken. Precis. Och om vi tar och tittar lite på statistiken så märker vi att den både visar uppåt och nedåt.
Leif, du har ju precis som din kollega arbetsmarknadsminister Margareta Winberg varit på en McDonald's-restaurang och praktiserat. Ja, det stämmer. Jag ville prova hur det skulle vara att överföra mitt trevliga men effektiva sätt att tala till arbetslivet. Därför valde jag att hjälpa McDonald's i sin strävan till att förställa gästens behov av trevlig men snabb service. Ja, ja. Och vi tar och avslutar den här intervjun med att visa en liten snutt ifrån den tiden då du var på McDonald's och praktiserade. Tack för att du kom. Tack själv. Hej och välkommen till McDonald's. Vad vill du äta? En Big Mac & Company med cola. En cola fånga. En Big Mac fånga. En pommes frites fånga. 39 kronor, 39 kronor, kasta, kom igen. 39 kronor, kom igen. Jämt så. Är du färdig snart eller? Va? Ja, med maten. Har du ätit upp snart eller? Ja, men jag har ju precis satt mig. Jag har ju precis satt mig. Du äter ju för fullt. Jag har ju ögon att se med. Ja, men jag måste väl få äta upp den mat som jag har köpt. Ja, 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 visst, visst. Jag menar, jag vill ju bara att du ska skynda dig lite på. Du, försök att förstå min situation också. Jag menar, jag måste ju ha genomströmning på mina gäster. Vad är det du vill att jag ska förstå? Va? Det sitter ju inte en människa här. Nej, nu nej. Men du vet rätt vad det är, så rasslar det till utan kväll. Och vips, så är rusningen i full gång. Är det bättre om jag sätter mig vid bordet bakom då? Ja, är det väl. För den här gången. Jag är inte färdig. Kan du inte fatta det? Nähä. Så jag ska inte få åka till London då? Va? Fan vad bussigt hör du. Vadå? Ja men ät upp någon gång nu så jag kommer iväg. Jag skiter i vart du ska någonstans. Jag vill bara sitta här och få äta min mat och kanske dricka lite kaffe. Är det för mycket begärt? Okej. Okay. Okej. Okay. Du skiter i min resa. Nej men sitt här du och njut av ditt kaffe och ta god tid på dig. Hoppas det smakar. Thank you.
menar inte... Sluta! Sluta! Släpp ner mig! Släpp! Sådär ja! Det gick väl smidigt? Jag skickar ett vykort från London. Välkommen åter! Här står jag på Sicilien. Ja, inte riktigt i Italien alltså, men nästan. Anledningen till att vi har tagit oss hit är att snart är det dags för en Italien-kampanj. Och ja, då tyckte vi, vad passar inte bättre än att se hur man kombinerar det genuint italienska köket med den genuina hamburgerkulturen. Och mannen som ger oss all information är den före detta gudfaden. Numera franchisetagaren Tony Macaroni. Ah, buongiorno, mi compagno. Mua, mua. Oj, välkomna till mitt enkla ristorante. Tack snälla Tony. Du, jag måste få fråga dig. Med anledning av den här nya italienska kampanjen så undrar jag hur du med ditt förflutna kan förena dig med din nya roll som franchisetagare. Ah, no problemo. Det var två totalt skilda saker. Då jag var gudfader, nu jag var husmoder. Ja, jag förstår. Du, hur kommer det sig att du överhuvudtaget har öppnat en hamburgerrestaurang på Sicilien? Ja, det var det naturliga steget för mig. Jag har alltid sett ut som en hamburgare. Ända sedan jag var piccolo bambino, folk har kallat mig för Big Tony. Med den lilla pomfriten. För att en gäst ska känna sig riktigt italienskt välkommen, gör Tony allt för att de ska trivas. Oh, denna natt, denna ljuvliga natt, som vi kallar bella notte. Tony, jag måste få fråga, vad är det som driver dig framåt? Det var la passione, l'amor. Utan kärleken eller passione och stekhällen, man får kalla hamburgaren. Jag förstår. Om man träffar din personal så märker man att de trivs väldigt bra. Hur gör du? Man måste låtsas att alla vara ens egen la familia. Här vi har till exempel min kära l'amore lillebrore och fettuccini cusini. Den förtjusande tagliatelle mustrinelli. Flaska grappa, kära pappa. Och min älskare capricciosa mamma rosa. Okej Tony, en sista fråga bara. Har du något konkret tips på vad man kan göra på de svenska restaurangerna för att öka på den italienska känslan lite mer? Si, man kan låtsas att man vara i Venedig och där man kan styra sin egen la gondola. Oh sole mio, ciao bella mozzarella. Oh sole mio, la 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 la. Ja, och där seglar alltså Tony husmodern iväg på passionens hav. Och då blir det ju inte bara italiensk stämning i restaurangen utan även rent. Och med det här så säger vi tack så mycket för oss och tillbaka till studion.
4 Big Mac Company med cola. Ja. 4 Big beställda. Hallå? Hallå? Men det finns inte en enda hamburgare här. Ja, men det vet jag väl. Jag har väl egna ögon att se med. Lyssna noga nu. 2 stycken Big Mac. Fort som fasen. Nej, fanken står det här. Och 4 stycken McFees. McFees. McFees, det heter det. Ja, det vet jag väl. Men sätt fart nu då. Vad står ni här och hänger för? Jag vet inte vad de skulle göra utan mig. Dels handlar det om själva arbetsuppgiften, men framför allt handlar det om att styra människor. Ni är rätt glada att ni har mig som beställare, va? Ja, så är det med oss svenskar. Ja, vi vågar inte visa vår uppskattning för andra människor. Men den känner man ändå. Amen. Öjvind! 6 9-pack, sa jag. 6 9-pack eller 9 6-pack. Vad spelar det för roll? Mängden är ju densamma. Hej, pucko. Men Öjvind, det finns ju redan väl utvecklade restaurangsystem för att undvika problem. Varför använder du inte av dem? Ja, herr avundsjuk. Bara för att du inte har en egen fantasi och kan omsätta den i realiteten och komma på egna grejer, så betyder inte det automatiskt att jag är som du. Har du hört talas om egna initiativ, eller? Ja, jo visst, men när det bevisligen blir till det sämre så... Alltså, till exempel, det verkar inte som du förbereder någon mat alls inför lunchrusningen. Får inte gästerna vänta väldigt länge på sin mat då? Jo, men det problemet har jag redan löst. Ja, till exempel genom att ta bort 6-årsgränsen i bollhavet. Era quarter pounder är inte riktigt klara än. Fortsätt leka så länge. Ja, att vara beställare är tydligen ett ansvarsfyllt och engagerande arbete. Och det gäller verkligen att personen i fråga är både uppmärksam och lyhörd inför nya impulser. Ingen av dessa egenskaper passar in på Öjvind. Vilket gjorde att bara några dagar efter min intervju med honom så fick han ett nytt arbete på restaurangen. Öjvind blev sanitetsvärd. Eller som man brukar säga, handtork. Mina damer och herrar, får jag presentera serviceminister Leif Sork. Välkommen hit, Leif. Tack Peter, det känns verkligen jättebra att komma hit igen. Det var ju rätt länge sedan sist. Och jag måste säga att det var en oerhört fin presentation av mig du gjorde. Och mottagandet av publiken var fantastiskt. Och jag känner att jag skulle vilja ge dem en applåd tillbaka. Ja, då var det klart. Jag känner mig beredd att svara på de eventuella frågor jag antar att du har förberett för mig. Ja, det har jag gjort. Jag tänkte att vi skulle prata lite om servicetävlingen. Och jag tänkte fråga, har det varit... Ja, hur har det gått? Jättebra. Det har gått så bra så till och med jag är förvånad.
Jag kommer ihåg när jag innan tävlingen när jag satt hemma i soffan och refererade till Björne Baloo i Djungelboken. Jag ska lära dem allt jag kan, sa jag för mig själv. Och så gjorde jag det och så blev det som det blev och inte som det kunde blivit om det blivit dåligt. Så jag blev glad, men gladast blev någon gästen. Ja, jag förstår. Har det varit en rolig tävling tycker du? Och det är en rolig tävling frågar du. Då svarar jag rolig var bara förnamnet. Vad efternamnet är vet jag inte, men jag antar att det är längre. Just det, just det. Du, Leif, är du alltid så här snabb? Ja, det är. Jag ser bara fördelar med att vara snabb och effektiv. Men inte alla små håller med mig om det. Min fru till exempel tycker inte alltid det är så himla skojigt att jag är snabbare än henne i sängen. Jag tror jag förstår. Jag förstår. Du, Leif, skulle jag kunna få avslutningsvis sätta dig på prov? Ja. Okej, kan du fixa en Big Mac och Company med cola till mig? Ja, visst. Men på fritten kommer tyvärr att dröja en minut. Jag hoppas du är överseende med det. Inga problem. Okej. Jajamensan, och där drar Leif Sork iväg och vi önskar honom, ja, all lycka till! Där kommer han strax. Där är han! Suveränt! Jag tror att du vill ta på dig med kola. Leif, jättebra. Jag är imponerad. Tack Peter. Det var en oerhört stimulerande uppgift. Och det glädjer mig att man kunde förena både nytta med nöje för att uppnå snabbast möjliga service på mest möjliga sätt. Åh, fantastiskt. Tack snälla Leif för att du kom hit. Tack själv. Bra. Hej och välkommen. Vad vill du äta? Det här är berättelsen om Jonas Grynberg. Under årets servicetävling kom han på ett ytterst raffinerat sätt att öka på snabbheten i kassalinjen. Jonas satte inlines på fötterna. Med dessa går det väldigt mycket snabbare. Jag hade ju suttit rätt länge då och tänkt... Och försökt komma på ett sätt att snabba på transaktionerna. Ja, så kom den här idén. Hux flux. Fast det är klart, i början så var det ju rätt mycket olyckor då. Jag var inte klok. Ja, folk var ju rädda för mig. Men... Vill man förändra så där och få upp effektiviteten, då gäller det att pröva sig fram lite. Ja, och övning ger ju färdighet, som man säger. Så numer så är jag riktigt duktig på det här med att hålla balansen. Att Jonas tycker det är kul att kunna kombinera sitt jobb med ett nytt fritidsintresse, ja, det är lätt att förstå. Men hur effektivt blir egentligen arbetet av att ha hjul under fötterna? Personaldirektör Peter Ljung tycker i alla fall att det är bra med egna initiativ. Egna initiativ, jättebra. Det är det som har byggt det här systemet. 67, Jim Diligatti, känner vi alla till. Han uppfann Big Mac. Eget initiativ. Det vi gör nu är att förbättra systemet ytterligare. Allt som gör det lättare för våra medarbetare att genomföra sitt arbete är bra. Allt som förbättrar servicen är bra. Men det här, inlines på restaurangen, känns lite knäppt. Säger Peter Ljung. Knäppt eller inte? Frågan är, åker Jonas jämt inlines? Nej, jag kör outlines också. Ja, här slutar faktiskt berättelsen om Jonas. För han lyckades inte få stopp på sina fötter. Men om man har tur
kan man kanske hitta Jonas på någon landsväg där han drar omkring på sina hårt pumpade inlines.